Hej och välkomna till Fornäs RC. Det var ett tag sedan jag gjorde någonting nere i verkstaden här. Jag har varit upptagen med massa annat, livet. Men här är ett nytt projekt. En lång historia, jag ska dra den lite kort. En RC-kompis köpte en Hobby King Berserker av mig. Jag hade den ny i kartong, jag hade aldrig kört med den. Unboxade och testade den lite. Jag har lite mycket bilar, så jag tänkte jag säljer av den. Hobby King är ju ett stort företag som har lite budgetmodeller, kan man väl säga det, av olika bilar. Mycket av deras produkter är... En del av deras produkter är rebrandat, så det är jättebra kvalitet på det. Exempelvis det här Trackstar EC är 99% säker på att det är ett Toro egentligen. Och så vidare. Bra ställe att handla ifrån. Jag vill ju gärna gynna de svenska återförsäljarna. Men ibland finns det inte allt man vill ha, eller man om någon anledning vill ha någon lite billigare variant eller någonting. Då tycker jag ändå att Hobby King är ett bra alternativ. Nog om det. De har oftast bra support på sina bilar. Just den här Berserkern visade sig då tyvärr efteråt att det var lite svårt att få tag på delar. Och såklart så på andra eller första eller andra gången den här killen körde med sin Berserker så gick den sönder ganska mycket. Drivaxlar pajade. Och lite andra saker. Jag försökte hjälpa. Det kändes jättetrist såklart. Jag sålt en bil och sen var det svårt, med delar. Jag försökte hitta delar. Vi hjälptes åt. Men det visade sig vara svårt. Så då sa jag istället att jag kan försöka hjälpa dig och få ihop. För det är väldigt fin el i Berserkern. Det här EC som jag sa är ett Toro EC. Jättebra motor. Det här var en gammal Arma-radio som jag skickade med till den bilen, men det fanns lite grejer att plocka. Då bestämde vi oss att göra ett projekt. Att göra om, bygga upp en Arma Kraton istället. Se om man kunde använda lite delar från Berserkern. Tanken var i alla fall kanske kaross och stötdämpare och elen. Men den här killen använde stötdämparen till en annan bil. Karossen hade kanske passat, han hade hjulen till en annan och så vidare. Så det vart helt enkelt bara elen från den här bilen. Och jag har plockat ihop lite nya delar. Det mesta är nytt faktiskt. Plasten är ny och tornen är, ja, det är lite blandat. Dels har han köpt in lite nytt och jag hade lite liggandes. Men det här ska bli i alla fall ett projekt som jag kommer kalla för projekt Melvin helt enkelt. Det är hans son som ska ha den här bilen. Han heter Melvin passande såklart. Så jag tänker att göra det här som en liten följetong, ett litet projekt och filma det jag gör. Som jag brukar har jag tagit bort färgen på de mesta aluminiumen. Det blir EXP-stag på den här och jag tycker att det är lite snyggt att ha kvar den röda färgen faktiskt. Då ser man att det är EXP-grejer. Så det blir lite saker där färgen är kvar. Dämparna har jag tagit bort färgen. De ligger på ett annat ställe. Det blir en helt ny EXP-kaross. Jäkligt snygg, måste jag säga. Ja, den är riktigt snygg. Det svarta och sen det lite matta. Och, ja, den här karossen, den hade jag tänkt att ha själv till ett annat projekt. Men det blir så nu att vi kör den här karossen på den här. Grymt snygg kaross. Jag vet faktiskt inte om det är någon skillnad på EXP-karosserna mot de andra. Den känns som vanligt, tycker jag. Alltså designen är ju lite annorlunda såklart med så, men om det är plasten är, det vet det är osäkert. Men i alla fall,
en kort introduktion av det. Jag kommer filma lite till och ni får följa med på resan när vi bygger ihop och fixar till den här bilen. Så det var allt för idag. Ha det gött. Hej!